Nu börjar du verkligen, ja, lite komplicerad nu. Multiplicera med parentes. Titta på exemplet här. En rektangel har sidorna 5 och a plus b betyder att a och b. Vi tänker på den här rektangeln. Om man tittar på argen på den. Man tittar på argen, den här rektangeln. Argen på den här rektangeln är 5 gånger a. Alltså är a gånger 5 eller 5 gånger a, det är exakt samma. Den här rektangeln, det är också 5 här. Det är exakt samma. Så 5 gånger b. Alltså den är 5a. Som det står här. Och den är 5b. Som det står där nere. Hur gör det man? Det gör man så här. Den femman multiplicerar med den första delen. Och sen den sista termen. Första termen utanför parentes multiplicerar med första termen plus eller minus, det beror på vad som finns här. Den sista termen. Så 5 gånger a, 5 gånger b. Och då blir det. Båda variabler inuti parentesen multipliceras in. Eller här nu då. Som ni har här. Som om du tittar på hur man gör då med våra variabler. A multiplicerar med b plus c i parentes. Så multiplicerar man in den som man har gjort här. Det ser man som man tittar på fonten till exempel. Ursprungligt då och sen sprider man sig. AB minus AC, om man säger så. AB minus AC.